Trodde du var död eller något? Eller något? Fast det är klart, vi sågs inte så mycket sista tiden du var hemma. Jag var upptagen. Det är kul att du är tillbaka. Jag känner trots allt bara en enda människa som vågar knacka på min dörr efter 1,5 års tystnad och fråga om jag vill knulla. Och så gjorde jag slut med henne, så åkte jag till Paris. Min mamma och pappa bor ju i Paris, ni vet. Så jobbar jag på en klubb där, en sån här klisché. Helt underbar klubb. Men så hade jag sökt in till juristlinjen, så hade jag kommit in på, märkte jag inte för mamma hade kollat upp min post och så har hon något att säga. Vi får min lägenhet. Va? Vi får min lägenhet. Vadå, ska du flytta? Jag har redan flyttat. Fast jag har inga pengar, jag kan inte köpa något, Lisbeth. Hyran är betalat år framöver. Vill du ha den? Okej. Det är bara en grej. Jag antar det. Jag är fortfarande skriven här, så min post kommer komma hit. Okej. Jag vill att du tar hand om din. Det kan jag göra. Var bor du någonstans då? Någon annanstans. Kan man få komma och hälsa på dig? Nej, inte nu. Men det kommer ju att knulla ibland då när du känner för det. Det gör jag gärna, men det ingår inte i kontraktet. Fan, du är inte klok. Men är det allvar? Ja.